Men det här är ju för fan ett kulhål. Vad fan har du hittat dem där? På en öde ö. Var har vi resten av kroppen då? Är det ett mord eller inte? Det är klart som fan. Det är inte mord. Så vi vet inte om det var mord? Sit and have a beer. I never drink on duty. I never stress on duty. Leif GVs Bäckström.